Hej allihopa, välkomna tillbaks till ny video. Förlåt om jag så att jag spottar. I denna video ska jag prata om att i nästa video, då tänkte jag göra en cyklingsvideo. Yes, jag ska snart ut och cykla och promenera lite och sånt innan det blir fult väder och sånt. Ja, jag ska ha en bild till videon, till denna videon. Vet du varför jag har bild till video? Det blir mycket bättre, ja. Det blir mer intressant att titta på. Yes! Nu längtar ni till mina videos utomhus, kan ni kommentera. Jag längtar tills jag kan göra dem. Yes! Då säger jag gilla, kommentera, prenumerera, sprängklubben, dela så missar ni aldrig ens video. Nu gör jag det här på söndagen. Yes! Det känns bra. Ja, vi hörs nästa video. Jag måste gå ut nu innan regnet kommer. Ja, vi hörs nästa video. Hej då!